IK Vattenfall älskar svenska skidlandslaget. Vi backar upp i med- och motgång sedan 20 år tillbaka. Förde Mogren nu på väg in mot målet och han ligger mycket bra till att ha ett guld på 10 km fristil. Ja, men kom igen. Och han går i mål som, ja, helt slut är ju Kano. Titta här, här kommer ju Forsberg. Ja. Han blir tvåa och han slår kazaken med 7 sekunder. Har ni sett på mössan? Ja, men vilket lopp. Vilken mössa.